Därför skakar Olle Jönsson, stjärnans ord om sjukdomen. När Lasse Stefanz-stjärnan Olle Jönsson medverkade i Så mycket bättre, berättade han öppet om anledningen till att han ibland skakar, och om den tidigare hälsokampen. I samband med Allsång på Skansen berättar han nu för Nöjeslivet hur han mår idag. Olle Jönsson har stått på scenen i flera decennier och med Lasse Stefanz har han underhållit svenska folket i många år. Deras framgångar sträcker sig över hela Norden och bandet har utan tvekan gjort ett stort avtryck på hela dansbandsvärlden. När Lasse Stefanz-stjärnan Olle Jönsson medverkade i Så mycket bättre berättade han öppet om anledningen till att han ibland skakar och om den tidigare hälsokampen. I samband med Allsång på Skansen berättar han nu för Nöjeslivet hur han mår idag. Olle Jönsson har stått på scenen i flera decennier och med Lasse Stefanz har han underhållit svenska folket i många år. Deras framgångar sträcker sig över hela Norden och bandet har utan tvekan gjort ett stort avtryck på hela dansbandsvärlden. Då började jag sjunga istället. I programmet berättade Olle Jönsson öppet om att han upplevt en del problem med hälsan, vilket bland annat gjort att han tvingats sluta spela trummor. Nej, jag klarar inte det för jag fick problem med karpaltunnelsyndrom, heter det. Jag tappar liksom stockarna och mister känseln i fingertopparna. Men det var i och för sig en väldigt enkel operation, men så under tiden som det läckte fick jag en hjärtinfarkt. Jag fick välja, antingen sluta helt med musiken eller sluta spela trummor. Då började jag sjunga istället, berättade Olle Jönsson i programmet. Därför skakar Olle Jönsson. Han berättade då även om den riktiga anledningen till att han skakar ibland. Något som tidigare lett till vilda spekulationer om att han exempelvis skulle missbruka alkohol eller liknande. Vilket grundar sig i att om man tittar ibland på mina händer så skakar de lite, och mitt huvud skakar lite. Så jag gick faktiskt till en sån Parkinson-avdelning och gjorde en undersökning. Då sa de, nej du har inte det, du har någonting som heter familjär tremor, som är en ärftlig sjukdom, förklarade Olle Jönsson i programmet. Lasse Stefanz i Allsång på Skansen. Nu har det blivit dags för Lasse Stefanz att besöka Allsång på Skansen, under säsongens allra första sändning. Och den första någonsin med Pernilla Wahlgren som programledare. Olle förklarar att det alltid är lite nervöst, men att det ska bli roligt. Spännande, jag vet att det blir lite nervigt. Det vet jag att det blir. Men det är bara att gilla läget, för det tillhör sommaren med Allsång på Skansen. Det gör det, säger han till Nöjeslivet. Nya hälsobeskedet. Vad gäller hälsan så förklarar stjärnan att han för tillfället mår bra. Jag mår förträffligt bra. Jag tycker egentligen inte om när det är för varmt och trivs inte i värmen. Jag står gärna i skuggan. Men annars så tycker jag liksom att vid min ålder, 68 år, så får man vara ganska nöjd som jag mår, säger han och fortsätter. Ja, det är bra med hälsan. Lasse Stefanz sommarturné. Utöver Allsång på Skansen så väntar också andra spännande spelningar för bandet i sommar. Något som Olle berättar att han ser mycket fram emot. Det är lite konserter, lite danser och stadsfester. Så det är fullt upp.
Efter 56 år så är man ju lite så att man längtar efter sommarturné, för det har ju varit en del av ens liv alltid, säger han till Nöjeslivet.